Hello! Välkomna tillbaka till Just Cause 3. Jag glider runt här i vår fallskärm och bara så här grapplinghuckar lite och hänger lite här i vad det här stället den heter. Jag vet att i Just Cause 2 heter området Panau. Inte helt säker på vad trean heter. Ifall någon som vet vad ni heter, kommentera. Längst uppe till vänster så står det Baja. Baja Maja. Men jag är inte helt säker på, jag tror det är bara området här och inte själva stället, gruppen och allting. Alltså vi får ju lite sneak peek av hur kartan ser ut här. Kolla hur stort det är. Vi ska kolla, kan man öppna? Okej. Hur stort är det här? Det tar aldrig slut. Nej, vad stort det är, helt sjukt. Det här är liksom, det här är typ ön vi är på nu. Och vi kan se det här borta, här någonstans måste i Fenom måste berget vara, det som man kan se där borta. Och här vill Lakos och allting. Och det är bara en utav typ två, tre. Okej. Okay. Det här spelet är stort. Alltså inte stort, utan helt sjukt stort. Det vi ska göra, vi ska gå in här till Dima. Hon hade en uppgradering för grappling hook. Och grappling hook är den här som vi skjuter ut nu, så vi kan så här greppa runt och sånt. Så att, ny uppdatering. Tackar aldrig nej till det. Jag har haft så kul med det här spelet. Vi har spelat det i ett uppdrag. Och det har redan varit det typ bästa någonsin. Nu dansar ni så lite. Jag ser att det är så här disco. Det är disco rave med alla skuggor. Jag vet inte vad det beror på. Kanske kan kolla om man kan ändra sen. Någon bok. Time for an upgrade. Start mission. Let's do it. Tackar aldrig. Kolla! Jäkla jätteplan. Jag vill ha ett sånt jetplan. Vart ska jag få mig sånt? Är det någon som vet det? Jag vill ha ett sånt. Finns säkert någon cool militärbas man kan angripa och ta alltså. This is a dangerous undertaking. Rebellion in Medici. Follow me. For something entirely not clone related. Come. Alltså hon verkar vara så skön, Dima. We can begin field test immediately. Do you still have your parachute? Sure. Good. I'm glad we were able to reduce the catastrophic failure rate. We were cautious. Thorough, safety-minded, not like... Dima. Remember Guatemala. I am not cut out for field work, but you rescued me. After Guatemala, I was assigned to study Bavarium. Bavarium exists only in Medici, it's curious. Så det är Medici som vi är, kanske? Jag tror det är så. In addition to its magnetic properties, Bavarium can be refined into a powerful explosive. Or almost limitless fuel source in the wrong hands. Oh, Rico, Bavarium is in the wrong hands. We're going to change that. I know I can count on Mario, Dima. What about you? I made a lot of mistakes, Rico. Forgiveness begins with action, Dima. Yes, but I... No more excuses. I will help. I will meet you at the outpost, Guardia Alpha. You can help me test some new equipment. Stackars! Så det är alltså Bavarium som allt det handlar om. Det är därför jag antar att väl, jag tror det var så att General Diravello, han typ så här tvingar medborgare i Medici, jag tror det heter så. Så han tvingar dem att typ så här jobba under sjuka omständigheter och... Okej, okay, då får vi en liten tutorial här. Jag känner mig, alltså jag kör Just Cause 2 i minst 150 timmar och säkert ettan typ så här 40 timmar. Just Cause 1 var inte så jättebra, jag är ledsen att säga det. Jag tror jag vet hur det funkar med parachute och grappling hook, men... Good! Now, try again. Must rule out beginner's luck. Hallå! Good, kallar du mig? Now come meet me at Guardia Alpha. Guardia Alpha, så att det är ditåt alltså. Det är där vi ska... Var inte hon här för typ 20 sekunder sedan? Eller misstog jag mig själv? Det kan vara så att hon är någon sorts jäkla Superman-woman och bara så kan teleportera sig. Jag tror det kan vara så. Ser den där stora explosiva grejen framme? Jag hoppas vi kan spränga den. Alltså jag vet att Just Cause 3 är... Alltså i tvåan, explosionerna är sjuka, men... Jag tror de har gjort dem ännu bättre i trean, alltså. Eller hur? Like flying. Det finns en wingsuit också. Jag vet inte hur man gör för att använda den, men... Kanske får den senare i spelet. Okej, coolt. Guardia Alpha. Vi får se vad vi ska göra här. Åh, jag gillar explosiva tunnor alltså. Jag gillar inte läskiga pip dock. Rico, stop! Don't! There. Oh, explosion averted. Härligt. Explosion? Safety first. Are you alright? Yes, move. Alright. I should be on hand to address any hiccups in the design. What? You are not afraid of flying, are you? Ah, no. An acrophobic agent. Preposterous. Oh, these are rebels. Salute. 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 What did you do to me? This is a march of technology. Your grappler has been updated. There is less chance for a violent limb detachment. You can now tether two items,
and retract. Your friend Mario suggested we call it Hachinothri. Although that name will likely not make it past legal. This Guardia Alpha seems like a good place to start. Maybe take out that gate? Yes, it will allow you access to the outpost. Oh, I have noted that the rebels are weak at climbing fences. Poor diet, perhaps. I know you guys have had it rough, but this changes everything. This device will let me tear the outpost apart without bullets. Men det låter typ hur coolt som helst med två stycken tethers och hon bara, are you afraid of fly? Ja, jo, lite tror jag alltså. Okej, så att vi ska hold LB initiate tether. Okej, så vi ska hålla in den. To it. Aim and release LB. Okej, och sen LT to retract tether. Oh! Sorry kompisar, är det klart eller? Okay, I'm going in. Har ni sett den där coola reklamen från 90-talen? Bara såhär, cover me, I'm going in. Och så är det en sån här snubbe som bara rullar in och bara såhär ascool ut. Den har säkert inte gjort det. Den var rätt cool back in the days dock. Okej, destroy all chaos objects in the outpost 0/7. Eller den från Bertskärt när han kommer ut där och bara såhär, guys, SEAL Team 6 stop, he's got glaze ogon. Alltså jag älskar Bertskärt. Okej, destroy, jag bara vet inte varför jag pratar om det. Destroy all chaos objects in the outpost 0/7. Så vi ska bara få spränga skit. Jag älskar det här spelet redan. Jag hoppas jag kommer ihåg. Man gör så. Och så håller man in. Vi börjar med största först. Nej, vi gör dominoeffekten. Vi börjar med den. Release tethers. Vad hände då? Hur var det man... Så där var det man gjorde. Okej. Nu börjar det hörni. Vad händer ifall vi fäster den? Med den. Och så drar vi. Kom igen. Åh jäklar, det funkar. Det funkade! Då fick vi en prestation i plus. Just causing chaos. Oh my god, vad har vi gjort? Vad har vi gjort med ögat hörni? Vad har hänt? Vad har jag gjort? Åh jäklar, jag älskar spelet. Kan vi sätta... Okej, den här gången rullade iväg! Och så drar vi ihop dem, okej? Oh jäklar, det var coolt. Release tether, ska vi... Hur tar vi... Testar vi så här då? Och så... jäklar! Alltså det här, jag älskar det här. Det här är typ vad jag alltid har tagit i mitt liv. Coolt, okej, vad finns det? De här kan vi också spränga, antar jag. Så nu är de ihopsatta. Kan vi ta... Så att vi kan nästan ha många sådana, hur funkar det här? Då försvinner de, eller? Okej. Det funkar. Hur coolt är inte det här? 1/3 settlements liberated. The Ravello is losing control of this province. Liberate the remaining settlements to liberate the province. Oh yeah, let's do it. Nice. Alltså själv, det blinkar lite med skuggorna. Hoppas inte för jobbet för det. Note new coordinates. Okej, så det är dit uppe ska. Jag ska kolla, kan vi kolla ifall vi går in på options? Jag vet inte vad för grafik. Jag tror jag sätter på typ så här medium. Yes. Alltså vad kan det vara som orsakar shadow quality? Vi drar upp den då. High. Vi sätter på high istället. Alltså jag har ett GTX 970. Jag borde säkert kunna spela det på så här very high. Men jag vill inte, alltså jag har inte så här behov av det liksom. Edge fade. Jag vet inte vad det är. Global illumination. Kan det vara det som screen space reflections? Eller depth of field. Det kanske är depth of fielden som gör så att det... Jag vet inte vad det är som orsakar... orsakar allt, men... Vi hoppas det här funkar. Ser vi fortfarande några... Nej, skuggorna blinkar fortfarande. Ifall det är någon som vet varför skuggorna blinkar, för det kanske bara är något problem med PC. Då får ni jättegärna kommentera i alla fall. Okej, vi drar upp dit. Vi ser vad nästa steg är. Hello, Dima. Alltså, hon är så cool den här bruden. Är det nu vi ska få testa vår vinggrej som voice? Jag hoppas det. Jag vill att det ska komma till i spelet, så vi inte måste vänta på. Shoddy work. The firewall is positively porous. Is this communication network created by baboons? Impractical. Never mind. You could have just yelled. There is an attack imminent. Government forces are approaching. It's a retaliatory strike for last night. The rebels are in peril. They'll be overrun, crushed by opposing ground units. It's tragic, yet exciting. Not exciting. Not as an attack exciting. I misspoke. This is an exciting chance to test my newest invention. What's that? Also to avert disaster. It's like the guy for the bar. Like so. What are you doing, woman? Huh?
Done. Han ser ut som en liten fladdermus. Handy for gliding. It's best if you start near precipice. Wings. Det har blivit en fladdermus. I hope this works. For both our sakes, Rico. We have got to make things right. Jag är inte säker på om jag vill vara försökskanin. Jag vet inte varför, det verkar som min kontroll så att disconnecta sig lite ibland. Okej, okay, så so wingsuit to the bridge, jump off the cliff. Åh, vad coolt, vi flyger! Wee! Vad häftigt! Vad kul! Vi kan flyga nu alltså, vad kul att de gjorde så att man får den tidigt i spelet också. I've given you experimental device, GE64. Bavarian base planted explosive. Okej. Okay. We'll start with the bridge then. Select explosive, på neråt pilen alltså. Och här har vi våra vapen. Oh, vilken snygg meny. Kolla, den följer efter gubben. Vad snyggt. Så att på neråt då är GE64 så langar man ut den. Too far away. Jaha. Okej, okay, så där. Och sen så testar vi här också. Nice. Och vi kan ha tre stycken now. Ser ni. Vi langar till en. Vi lägger en till här bara för att. Why not liksom. Nej. Nej. Nej, vad gjorde jag? Vad gjorde jag precis? Lever vi? Please, make haste. Men jag tror jag gjorde någonting fel, hörni. Jag slängde en handgranat. Jag trodde jag skulle lägga fram en sån här C4. Alltså GE64, det måste ju vara C4. Alltså så här liten stickig grej man langar ut. Och sen ska man spränga med en liten kontroll. Jag tänkte bara lägga tre stycken för att vara på säkra sidan liksom. Men nej, nej, funkar inte riktigt. Hey, ja, klart. Och man kan man använda en fall, vad heter det, grapplinghooken medans man faller, jag vet inte, vidare som man glidflyger alltså. Då kan man typ flyga runt hela banan igen. I've given you experimental device, GE64. Bavarian base planted explosive. Och nu la ner den alltså. We'll start with the bridge then. Sådär. Reach the vantage point, vi ska upp dit. Let's do it. Vi drar dit. Till ett säkert avstånd, känns bättre. Please, make haste. Okej, okay, skynda så gott vi kan, Dima. Jag gillar verkligen henne. Hon är riktigt cool. Okej, okay, sådär. Wait until the convoy. Hold R, så att vi trycker på höga spaken för att spränga hela kalaset, antar jag. Okej. Okay. Låter kul. Då chillar vi här då. Ser ni någon konvoj igen? Där är de. Där är de. Och vi har bomberna typ på andra pelan, tror jag. Vi chillar tills alla är över. Okej. Okay. Nu. Failed? Failed to... Nej, vadå? Vad gjorde jag för fel? Ah, okej. Okay. Jag ser. Ni ser på explosionerna. Jo, de ligger lite fel. Vi ska spränga innan de hinner över där vi har lagt explosioner. För annars kommer det inte hjälpa så mycket. Den är fortfarande typ 17 stycken av de där stödpelarna, så de lär ju hålla kalaset uppe. Jag är ledsen att jag är så dålig, för jag förlorar på grund av sådana här skitsaker. Alltså. Jag ville se en sån här cool explosion, så jag ville chilla med och langa ut dem. Vi ska kolla, kan man grapplinghooka medan man kan det? Dog vi! Nej, Rico, ställ dig upp! Jag dog! Rico, jag är ledsen! Det var inte med flit! Jag är sämst i världen! Jag är sämst! Jag tänkte att vi kunde testa grapplinghooka medans. Jag tror det, ja, det går att grapplinghooka medan man gridflyger. Det är någonting som man, do not try this at home dock, tror jag. Okej, vi ska inte testa det där igen. Det var ett kul test, men... Might not have mentioned. I've given you experimental device, GE64. Bavarian base planted explosive. Så där. We'll start with the bridge, then. Och så langar vi till så där. Okej, vi ska komma ihåg vilken... Hur många... Så det är första stödpelarna som ni är med på. Okej. Okay. Revelos forces moving quickly. Please, make haste. Då kommer vara det första som den är på, så vi måste spränga bron innan de kommer dit. Men vi vill också att alla ska vara på bron så att de inte hinner backa och så åka baklänges liksom. Det är det som är tråkigt. Vi vill se till att alla dör. Jag vet, det låter jättehemskt, men ifall man ska göra sånt här så gäller det att vara lite strategiskt. Alltså ni ser, det står hold R. Alltså då spränger man det inte, va? Utan då ser man bara vart de är. Eller? Jag är inte helt säker, jag vågar inte. För förra gången så sprängde man på RB. Jag är inte riktigt helt säker på hur det funkar, men... Ser du att det är så här coola tunneln där borta med så här coola bilar som åker? Det är fint. Här kommer de. Okej, okay, så vi ska spränga den. The Ravello's military won't know what hit them. Åh! Åh nej!
Nej, han klarade sig. Nej, alltså, han klarade sig inte. Han dog. Åh, jäklar, stackaren. Wait, I am tracking incoming helicopters. Two surface-to-air missile batteries are nearby. Marking their locations, recommend reprogramming. Gud, vad coolt det här. Alltså, så du sprängde bron. Åh, här är Sam missiles. Now, access to Sam's command. Hur hackar vi? Åh, någon som skjuter på oss. Nej, hallå, lugnare, inte skjuta. Jag är snäll, jag lovar. Vi spränger de här bara, för varför inte liksom? Just cause, ni vet. Sådär, precis sådär vill jag göra. Wow. Okej, okay, hackarna. Okej, okay, jag hör ingenting. Det är bara massa situationer. Vi hackar in oss här nu. Nice. The battery is under our control. Move to the other side. Hurry! Okej. Okay. Åh, den här wingsuiten är jättebra ju. Kolla vad snabbt det här gick. Alltså, gud vad nice. Och så bara drar vi fram värsta coola machinegunnen. Vad sägs om att vi sätter ihop... Sådär, vänta. Vi sätter ihop den. Med den. Och sen så drar vi dem. Wee! Nej, det blev ingen cool explosion, men det såg coolt ut ändå. Det bara drog ner lite av ett torn. Nej, den här då. Jag hackar den här också. Åh, vänta, vi kan göra så här. Let's do it. Åh, jäklar! Alltså, jag älskar spelet. Ni undrar kanske varför man gör sånt, men... Just cause. Nej, det är väl liksom... Sånt spelet heter. Åh, jäklar! Det funkade! Åh, vad kul. Det heller... Åh, nej, skynda. Vi ska sluta... Vi måste se till hackarna också. Vi vill inte att våra kompisar ska dö. Okej, nu kommer de. Wow, muffit. Åh, gud vad coolt, vad Sam sätts för att skjuta ner dem. No. And thank you for being test subject. Okay, bye bye. Alltså, jag tackar inte mig till att subject tre gånger. It's me, Mario. Mario Frigo. Kul att gärna. Remember my grandmother's place. She's cooking tonight. You must come over. Over. How did you get the comlink, Mario? You must come over. Over. Hey, Dingo, you're supposed to say over. Over. Oui? Hallå, Rico, du sa inte over. Nice, där ja. Det är rätt att takterna. Don't worry about the no comlinks. Grandmother is already cooking. Don't be late. Over. Grandmatre. Alltså det här spelet. Det är precis det jag alltid har tagit. Kolla vad fint. Det är jättefint. Det ser snyggt ut. Det är så här trevlig miljö. Man vill liksom så här springa runt där och bara spränga skit upp. Alltså man, det är typ det man vill göra. Det är kul. Det är simpelt att lära sig. Ja, det är så här skönt och till liksom. Grandmatre is going crazy. You must come. Jag ska skynda mig kompis. Men det är så kul. Alltså jag har haft så jättemycket. Det är två avsnitt jag har kommit in. Men jag har haft så mycket kul med redan. Och ni verkar också gilla det. Så det är riktigt, riktigt roligt. Hur kör vi allt för avsnitt? Glöm inte att glömma inte om det. Så syns vi nästa avsnitt av Just Cause 3.